Tjena Kalle. Goddag Marcus. Hur står det till då? Tack, det står bra till. Hur står det till själv? Jo, förutom att jag är på väg att bli lite förkyld och har lite problem med mina ögon så är det väl bra. Ja, ja, men det är sådana tider. Tårögd kan man bli för mindre i dagens läge. Ja, visst. Ja. Jaha, ja, det är riksrättsförhör idag med Donald Trump. Ja, det är idag igen. Det har jag hållit på en vecka här nu. Och ja. Ja, det finns väl inte mycket att diskutera egentligen. Därför att Schiff och Nadler ljuger. Och det är så att säga fastställt nu då. I och med att de här undersökningarna eller så att säga ansökningar från FISA-domstolen är officiella. Och speciellt den mot Carter Page. Där har ju då Adam Schiff ljugit ordentligt. Och Nadler också. Och Trey Gowdy, han kommenterar det här på ett roligt sätt, tyckte jag i alla fall. Det var lite humoristiskt. Jag ska läsa lite innantill. Gowdy, han fick frågan om hur han skulle lägga upp strategin och taktiken med, så att säga, om han tillhörde då presidentens försvarsteam. Och han sa på enklaste vis, här, ganska iskallt faktiskt, han säger så här: jag skulle låta Gerald Nadler få all tid han ville. Nadlers rättegångsstrategi är att förolämpa juryn. Jag har suttit i många rättegångar och jag har aldrig sett någon som har haft som strategi att låt oss göra vad vi kan för att irritera, uppröra, alienera och förolämpa juryn. Och det kan man ju säga så här, det säger väl det mesta, va? De får snacka bort sig själva nu alltså. Detta sagt av en åklagare som har förlorat ett case. Ja, liksom. Nej, det verkar lite kladdigt det där nu alltså. Det verkar tråkigt, helt iskallt alltså. Ja, men han, ja. Vi har alltid gillat Trey Gowdy, så är det ju. Han håller en jämn linje helt enkelt, så är det ju. Ja, men det kan man säga. Ja, nej, men det lär väl gå som det, ja, hela tiden har gått. Det kommer att bevisa sig återigen att det är bara en kärm. Och de drar väl ut på de här utredningarna för att själva slippa bli utredda. Visst är det väl så? Ja, de gör ju så gott de kan då. Men det är som man säger nu då, Lindsey Graham, att nu kommer man ju då försöka få det här avslutat så snabbt som möjligt. Och det är då för att kunna sätta igång utredningar om det som rätteligen ska utredas. Och som Trey Gowdy återigen sa mycket förtjänstfullt, så är det ju så att det krävdes alltså ett överhört samtal i en bar för att starta en utredning mot USAs president och ett riksrättsförfarande. Och det är som man säger, det är den absolut lägsta nivån, som man själv uttryckte. Det är liksom inte något jävla metlab på en parkering vi snackar om här alltså. Utan det är något betydligt mycket grövre. Och det uppfyller alltså inte ens kraven för något sånt det här då, det här i förfarandet med avlyssningen i botten. Så det är, ja, det är bortom ludermässigt helt enkelt. Och det kommer naturligtvis komma fram, och de som ska utredas kommer naturligtvis att bli utredda som en konsekvens av det här. Och när det gäller då den här soppan med Zelensky då, så har Rudy Giuliani varit i farten ordentligt ända sedan hösten 2018 med det här. Och på tal om rinnande ögon, så blir det smittor med här nu på, genom telefon. Jag blev alldeles stårögd av glädje jag också. Ja. Ja. Och det är i alla fall så att han har dokumenterat bevisning i det här, under det här förloppet sedan 2018. Alltså. Och det är egentligen inte mycket att be för där heller. Det finns fastställt och dokumenterat vad som är vad. Och det är så att familjen Biden, de kommer att lagföras för det här med tiden. Det är ingen diskussion om det. Och som en konsekvens av att de har fått hålla på det här viset, så inkluderar ju det naturligtvis hela Obama-administrationen. Det kommer inte heller komma undan på något vis, utan det måste komma fram. Och det är som Giuliani säger själv då, att om inte de ställs inför rätta, då har de inget rättssystem i USA. Och det är ju riktigt. Och sen kan man ju då naturligtvis, om många ser då att Rudy Giuliani, han var ju faktiskt då borgmästare i New York på den tiden det begav sig 2001. Han har varit på massa olika ställen den här alltså. 9/11, men, ja, det, visst, ja. Och, men det ska man ha en sak riktigt klart för sig. Det här är alltså ingen dumskalle. Eftersom han fortfarande är med på planen då, så är det inte så att han inte fattar att de andra fattar att han var borgmästare där. Och att de här jävla byggresterna eller rasresterna schaktades till Kina och försvann.
Men man kan vara helt säker på att Rudy Giuliani som rätt slipad advokat har sett till att han har ryggen fri i den delen. Och man ska nog inte hålla för otroligt att han även kan tänkas ta fram argumentet att jag var tvungen att spela med i det här för att kunna fälla den större konspirationen vad det lider, ifall någon nu vill uttrycka kritik mot det. Det är väl inte helt otroligt att tänka heller att kineserna och de har sparat en del av det materialet. Det kan också man också tänka sig livligt. Ja. Ja. Och det är ju som sagt, det finns alltså rester i det här som gör som definitivt inte ska finnas i de där rasresterna. Det är väl lite smält metall och sådär. Ett och annat militärt sprängämne som kanske inte borde finnas där. Finns det väl risk att det finns där? Men det lär ju visa sig som sagt. Men hur som helst, Rudy Giuliani, han har garanterat koll på vad han håller på med. Han är gammal och slipad det här. Och dessutom ska man i de här sammanhangen också berätta att han är en av dem som ligger bakom de här FISA-domstolarna. Och frågan är väl då om de här FISA-domstolarnas existens är berättigad längre. Och han, när det gäller tolkningen av lagarna kring det här, så är det nog svårt att hitta lagstiftarens mening starkare uttryckt än vad han klarar av att uttrycka den i alla fall. Det är helt säkert. Så även om det här dras till topp så att säga till högsta domstolen, så kommer det att bli så att det kommer bli tolkningsföreträde för den sidan som vill sätta åt den djupa staten. Det är bara så. Helt enkelt. Och om man då, ja, men om man sätter åt då Biden och Obama-administrationen, men kopplingarna, de svenska kopplingarna in där, de är ju allt annat än blygsamma. Ja, naturligtvis alltså. Detta är för övrigt i förhållande till den djupa staten då. Ja, visst. Och på tal om den djupa staten, så gick ju Pompeo ut och sa något intressant idag. Så är det ju. Ja, det är ju ofta så nu för tiden. Alltså, det är korta och snabba puckar här nu. Utan han sa det på enklaste vis. Han sa att engelsk suveränitet, alltså som suveränitet som land betraktad då, är i fara om man säger okej till Huawei. Och det kan man väl kanske som svensk tycka var väl lite konstigt ändå alltså. Och det var ju så att det var ju sån här Davos-möte i förra veckan. Och då säger Börje, han säger ju så här kort sagt att USA är vår största och viktigaste marknad. Jag skulle vilja att USA leder utvecklingen inom 5G, men det kräver ett par saker. Det börjar lite kryptiskt. Det tror någon det. Det är inte nog. Det finns ju inga större gränser på vad som krävs i hans värld. Jag sa han till presidenten, och det här var enligt en utskrift som vissa hus lagt ut. Alltså. Och, jag bad att de lägger ut det. Ja, det säger ju en hel del. Och Donald Trump tyckte i alla fall att den här 5G-utvecklingen var viktig för militären, va? Det är mycket viktigt för militären, till och med han poängterade två gånger. Så viktigt var det. Ja, vad ska jag säga det? Ja, det är bara svensk som inte ser. Och då kan man väl säga så här då att när det här kommer upp nu, så man har ju varnat för då hur farligt det är med det här. Och man kan säga så här, Pompeo uttrycker sig så här nu då, att sanningen är att endast länder som kan skydda sin information kommer att vara suveräna. Ja, här i Sverige så är det ju till och med analytiker på SCB som är en bank som uttrycker att att bli avlyssnad, det får vi acceptera, men ja, vi får välja vem det är så att säga det. Så då, ja. Och man får ju nästan intrycket då att eftersom det här har ju kommit upp då så många gånger nu, så vi vet inte hur många gånger vi har tagit upp det egentligen, så hamnar det hela tiden då det här att det kan ifrågasättas det där underrättelsetjänstutbytet med information alltså. Och det är någonting som sker alltså inom ramen för det här som kallas Five Eyes då. Five, just det. Och telekominfrastrukturen som de är beroende på, den är ju liksom inte beroende av Huawei av förklarliga skäl. Ja, om man säger som så då. Och inom 5G eller Fairways-samarbetet så spionerar man på varandras medborgare, för det är lagligt i skillnad. Ja, just det. Man vänder sig alltså till, om då till exempel England vill ha någon spionerad på i England, då vänder man sig till Nya Zeeland, Kanada eller USA eller sådär. Mm. Ja. Ja. Och, eller Australien då. Och så ber man dem göra det istället via telenätet. För det är ju liksom inte, det är inte deras medborgare, så det blir liksom inget, det är inte olagligt för dem att göra det. Och då är det en underrättelsetjänst som ska spana på sån här typen av verksamhet och
kontra spionaget. De är införstådda med att det här sker då. Alltså de kommer ju liksom inte sätta dit dem för det, om man säger så. Det ingår ju liksom, de har ju kommit överens om att det ska vara så. Så det blir ju liksom ingen, de gör ju det helt fritt fält så att säga. Ja, men det är bara det att den egna underrättelsetjänsten kan ju liksom inte torska på att göra det då. När man ber någon annan att göra det. Ja, och det är liksom ingen stor risk att någon annan upptäcker det när det är den egna underrättelsetjänsten som har bett om det. Va? Så det är ju liksom... Nej, det blir liksom lite själv... Då håller man varandra om ryggen hela vägen. Det kan man säga, precis. Och det här är ju det... Sverige inblandade i grovt. Alltså. Och det har väl ändå uppstått sprickor nu överallt. Jag menar, det här med Boris Johnson nu och Huawei, det är... det är klart att det är splittrat. Och dessutom så vet ju... Det här som vi sitter och berättar här, det är ju liksom inga statshemligheter på den nivån. Utan där vet man ju om hur det här ser ut. Och man vet ju hur beroende, så att säga, ett utrikesdepartement är av underrättelsetjänstverksamhet. Va? Och man vet att underrättelsetjänstverksamhet är fullständigt beroende av telekominfrastruktur. Det finns liksom inga mellanlägen här. Det är liksom, det är livsavgörande, kort sagt. Ja, Börje Ekholm, han sa ju dessutom att Ericsson, han visste inte någon som var före i 5G-utvecklingen. Visste vad du vill säga? Nej, visst så är det ju. Alltså, Börje är ju inte blyg av sig på det viset. Alltså, han förstår inte hur någon kan ligga framför, för han ser ingen framför Ericsson i vart fall. Va? Vad ska jag säga? Det är, någonstans så... Ja, Donald Trump, han säger ju också... öppet då, så att säga, att Ericsson har gjort ett bra jobb med 5G och vi arbetar med Börjes företag helt enkelt. Alltså det är grabbarna helt enkelt. Och det kan man ju annars tycka är lite anmärkningsvärt att främmande makt har hand om det som Pompeo kallar för det som är förutsättningen för självständighet. Det skulle man ju kunna tycka är lite motsägelsefullt sådär. Men det är för svårt, att förstå för många människor fortfarande att det är någon som bestämmer här helt enkelt. Det är någon som sitter på informationen som gör att de andra inte blir självständiga. Alltså, varför är det så viktigt? Jo, det är därför viktigt det där, för att det går liksom inte att köpa saker. Det går inte att skicka pengar. Det går inte att göra någonting alltså. Utan att någon annan part hela tiden ligger ett steg framför på linan. Ja, har man informationsfördel så har man ju det. Det är alla beslut man fattar. Det fattar man ju utifrån en informationsfördel, och det innebär att den andra alltid kommer fatta det sämre relativa beslutet då. Och det här är ju liksom skitsvårt egentligen, men det liksom verkar lite halvknöligt. Och det där kan man ju tänka sig så här, det finns ju en anledning till att man har odlat den här myten om det här lilla, obetydliga, exportberoende landet. Som delar ut Nobelpriset alla snällhetspris i opinion, eller opinionsbildade snällhetspris som finns delar de ut dessutom. Sen råkar vi sälja vapen då till krigshärdarna överallt, och vi råkar vara inblandade i varenda muthärva på hela jorden av lite volym och så vidare. Ja. Men det är bara en tillfällighet alltså. Och svenska folket sitter och skriker på religiösa och... Ja, visst. Alltså. Bara då komma in på nästa ämne. Jag menar, visst är det väl så, nu river de ju de här religiösa begreppen som används för stigmatisering med fullt ut. Jag menar, både RT och även, vad heter han, Dören i Aftonbladet, Anders Lindberg. Anders Lindberg, ja. Ja, visst. Han skrev ju en lång artikel där i Aftonbladet. Alltså. Nej, de går all in nu. Här. Och samtidigt så kan man ju säga så här att det här är ju vad det är. Det är ekonomi i botten. Det finns ingen liksom, det finns inga religiösa krig utan ekonomi bakom. Det finns ju liksom inte på en karta. Man. Så det har alltid varit ekonomi helt enkelt. Det har varit på korsridarnas tid. Det har alltid bara varit det. Och längre än så alltså. Naturligtvis. Ja. Och det kan man ju liksom konstatera då, att då är ju den här grunden, alltså det är ju naturresursflöden då, strategiska naturresursflöden. Det är ju det här liksom flödena av de här, det är där man måste ha kontrollen. Va? Informationen är en del att skaffa kontroll på de här. Och i dagens läge med informationssystemen som är elektroniska, så är det också så att säga strategiska förträngningar. Det är också kontrollen över betalningsmedlet. Och det gör liksom telekominfrastrukturen till en strategisk förträngning också. Så vi kan väl ta det en gång för sista gången. Rothschild, han sista kan inte överföra gången. Så mycket. Det tror jag inte. Det var 10 år sedan, sa det. Nej, men det är så jävla kackel om det. De skrev till och med om det i förra veckan när de Rothschild igen. Visst. Det där är svårt alltså, att få ur folk det där. Utan det är liksom, men nu när det är då... RT och Sputnik och de här börjar ta upp liksom att Rothschild stämmer och gör såna här grejer. Jag menar, då är det en stor nyhet. Det är ingen som ser de här stämningarna när Ericsson kör över Apple och Apple får tvingas betala licensavgifter.
Jag menar, visst, vem som helst fattar att om man gäller informationshantering, då är spelarna Ericsson och Apple inte obetydligt större än vad magiska Rothschild är då, med sina mystiska djävulusiska brevduvor och allt vad han har haft, va. Okej, en gång i tiden så fanns ett visst inflytande som en, så att säga, reminiscens efter de ostinska kompanierna och grejer. Men i takt med att telefonerna kom in i det här, då var brevduvorna mindre viktiga. Ja, faktiskt, visst, helt enkelt. Det är väl 1931, bolagsplundringen i Varkryger där. Eller 32 var det, va? Ja. Det var väl där som helheten lades beslag på in i familjen Wallenberg. Ja, alltså, där är ju en brytpunkt. Så där. Men sen kan man ju säga så här, att redan tidigare har det ju varit en otroligt hög aktivitetsnivå i samma, och man kan väl inte heller helt avfärda idén om att Ericsson, så att kontrollen över Ericsson spelade en roll i utvecklingen av förloppet med Ivar Kryger. För trots allt är det då så här att det är ju inte de här jävla pengarna som är problemet, alltså. Och speciellt inte nutiden. När, så att säga, alla pengar är elektroniska och man kan skapa det genom skuggbanksystemet och såna grejer, då blir det mycket, mycket mindre viktigt. Och då så att säga, för de som kontrollerar systemet, då, det vill säga. Ja, visst. Alltså, pengar är liksom inte frågan i det här. Det är styrmedlet. Ja, ja, visst. Så det är som Mike Pompeo säger, alltså, den som sitter på kontrollen över informationen, den sitter på kontrollen över informationen, punkt slut. Va? Och det smittar av sig i omvärlden, helt enkelt. Ja. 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 Nej, men ja, visst är det väl så. Ja. Ja, vi siktar väl på att göra en större genomgång av just pengarna och telekominfrastrukturen här nere i Skåne om en månad eller två på en föreläsning. Så. Ja. Ja, det är lika bra att gå igenom det och lägga ut den med. Vi har ju blivit, de senaste två föreläsningarna har gått väldigt, väldigt bra på YouTube. Och ja, folk tror inte att det på den här jävla svadan ändå, alltså. Det är konstigt. Ja, skitigt. Jag tycker det är många bra kommentarer. Det är Ja. Det är jävligt många som är positiva. Alltså. Men det gör de bara för att vara snälla, det fattar jag också. Men det... Nej, det går bra i alla fall och det ökar snabbt. Riktigt bra går det. Det har aldrig ökat så snabbt som nu. Så kan man säga också. Nej, så är det. Nu går det undan. Allt fler börjar fatta det här. Så är det ju. Ja, så är det. Ja, men det är skitbra, Kalle. Ja. Vi håller kontakt. Vi hörs kanske lite senare. Puss, bra. Tja.